Vilket tal pekar den här pilen på? Jag ser att jag har 0 där och en halv där. Och så ser jag att det är 1, 2, 3, 4 stycken streck till en halv. Så det jag kan göra här då är att ta talet en halv. Och så sen förlänger jag med 4. Sådär. Och då ser jag att jag får 1 gånger 4, det är 4. Och 2 gånger 4, det är 8. Så en halv, det är detsamma som 4 stycken åttondelar. Och om jag då har 4 stycken åttondelar här, då måste jag ha en åttondel där. Vid nästa streck har jag 2 åttondelar. Vid nästa streck har jag 3 stycken åttondelar. Alltså så pilen den pekar på 2 stycken åttondelar.